Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ የሚጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid. أنا هاكم سلاعة مسحونا سين كنت كل كثير نقول نمعت لهون قال حزنا لكم مت لهم دما نزمعت لهون قال حزنا متينا لنا. Det här är Broder Saladin med Broder Sem och det här är det bästa ordet för den bästa dagen. لهم دما نزمعت لهون قال هيوت كريستوس بقال كريستوس مغلاط زبليو. Och dagens ord är manifestera Kristus liv genom Kristus ord. ቆሎሴ 3:16 I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16. بمزمورون وداسن منفساو كنين نحدحدكم استمهرون معادن بلبكم بصقا املاح نازمركم قال كريستوس بكل طبب مليء يحدركم. Det står: Låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjung till Gud med tacksamhet i er hjärtan. يقول ناي كريستوس هيوت اب هيوتنا زغلت بنايسب اتحاسسبا بنايسب قال ايكونا. Så Kristus liv visar sig inte i våra liv när vi bara har vanliga ord som är från människor. ምክንያቱ ናይሰብ አእምሮ ነትናይ ክርስቶስ ህይወት አይመጡናል. Och det är för att det människans tankar matchar inte in med det Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ወይ ድማ ናይ ክርስቶስ አእምሮ ለና ደብል. Och därför Guds ord säger vi har Kristi tankar, Kristi sinne. ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ክህልወካ እንድሕር ኮይኑ ግን ቃል ክርስቶስ ብጥበብ በሁሉ መልአት መሊኡ ከሐድረካ ኣሎ. Så för att ha Kristi tankar så behöver du ha hela hans fullhet som bor inom dig. ስለዚህ ክሳዕ ክንደይ ናይ ክርስቶስ ቃል በሁሉ ጥበብ መሊኡ አውሽተና ሐዲዱ. Så hur mycket har Guds tankar har kommit sin fullhet till oss? ክሳዕ ክንደይ ቃል ክርስቶስ ንእምሮና ነተሐሳስባና ተቆጻጽሞ ኣሎ. Så hur mycket har hans ord kontrollerat våra tankar? ክሳዕ ክንደይ አረአያናስ በረአያና ናይ ክርስቶስ ተካሂዱ ዘሎ. Så hur mycket har hans tankar styrt våra ögon hur vi ser på saker och ting? በሐቂ ይድብለኩም ዘለኹ ናይ ክርስቶስ ቃል ብምልአት እንተዳ ንመንፈስና ቆጻጽሮ ጀሚሩ ብምልአት ድማ ክርስቶስ አባና ማኒፌስት አገበረች. Så jag ser det så om Kristi ord börjar bo i bo hos oss med all sin vishet så kommer vi börja visa upp Kristus i våra liv. ምክንያቱ ስለ ሐሳብ አምላክን ሐሳብ ሰብን ክዛረብ ከሎ ከምቲ ሰማይ ካብ ምድሪ ልዕል ዝብል ቆምይ መጽሐፍ ቅዱስ. För när Guds ord pratar om människotankar och Guds tankar, det står det som himmel och jord, det är skillnad. ሐሳበይ ከም ሐሳብኩም አይኮነን ይል. Han säger mina tankar är inte som era tankar. That's why ናይ ክርስቶስ ህይወት ንኽንነብሮ ካብ ናይ ሰብ ሐሳብ ዘውጽእ ናይ ክርስቶስ ቃል ተዋሂቡና. Så det är därför för att kunna leva Kristi liv vi har fått hans ord som tar ut oss från människors ord. ስለዚህ በቃል ክርስቶስ እንመላአ. Så låt oss bli fyllda av Kristi ord. ነተሐሳስባና ቆጻጽሮ ዕድልና አቦ. Så låt oss ge oss plats att det ska kunna styra och förändra oss. ለመንፈስና ቆጻጽሮ ዕድልና አቦ. Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera vår ande. ለዘራርባና ቆጻጽሮ ዕድልና አቦ. Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera våra ord, våra tungor. ክትግረቡ ኢኹም. Då kommer ni bli förundrade. እንተዳ ሐሳብ ክርስቶስ ተቆጻጽሩኩም. Så om Guds tankar börjar styra er, you will enjoy life. då kommer ni börja njuta av livet. በቃ ህይወት ማለት ሽዑኹም ተስተምሩ. Och det är då ni kommer börja förstå vad livet betyder. ምክንያቱ እቲ ዝበለጸ ቃል ናይ ክርስቶስ. För det bästa Kristi ord. እቲ ዝበለጸ ህይወት ናይ ክርስቶስ ይዘረይካ. Det visar det bästa Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ተዋሂቡና ኣሎ. Så vi har fått Guds ord. ቃል ክርስቶስ ንብላዕዮ. Så låt oss äta Kristi ord. ለውሽጥና ይቆጻጽሮ. Låt det få styra vårt inre. ነተሐሳስባና ሲስተም ይቆጻጽሮ. Låt det förändra och styra våra tankar. አረአያና ይቆጻጽሮ. Låt det förändra vår syn. ሽሉ ከም ሰብኣይ ንነብርን ኢና. Då kommer vi inte leva som vanlig människa. ተራናብራይ ንነብርን ኢና. Då lever vi inte ett liv som är bara förgängligt. ሓንሳብ ንታዕቲ ሓንሳብ ንላዕሊ ንባህል ህይወት ኣይንነብርን ኢና. Då slutar vi leva ett liv som är ibland nere, ibland uppe. ኩሉ ጊዜ ንቕድሚትን ኩሉ ጊዜ ንላዕልን ታሕትን ከይድ ኢና. Då kommer vi endast gå framåt, uppåt alltid. ብናይ ክርስቶስ ቃል. Det är Kristus ord. ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም. Ni är segrare och värdefulla. ሻሎም. Guds frid.